Nu ska vi åka till Norrköping. Ja! Oh, tack! Vi ska tatuera oss. Ja! Ja. Nu ska vi se, Norrköping, Malmö. Vi ska till Norrköping. Jag vill till Malmö. Ja, förstår jag. Vadå, är Norrköping uppåt eller ner? Nej. Jag vet inte. Ja, du filmar? Ja! Du bara... Har du det? Jag står och funderar på vad jag ska tatuera. Har du där? Ja, vad har du? Good vibes. Ja. Jag ger en till. Good vibes. Bad vibes. Du ska inte göra. Nej. Nej. Nej, jag har ingen. Nej. Och jag vill inte ha någon heller. Nej. Man måste ju... Jag ska låta bli. Jag är jättenålrad, det kommer jag på. Ja, det är ju jätteont. Kommer jag på nu. Det är ju svinont. Okej. Okay. Alltså det är... Ja, det är olidligt ont. Ja, jag vet. Inspo. Norrköping. Undrar om han kommer hitta oss. Vi syns inte så bra. Stay positive. Hej, Erik heter jag. Hej Erik. Jag som ska tatuera, va? Och sen finns det en kille till faktiskt som kommer upp och hälsar på, en utav faktiskt som jag tycker de absolut bästa tatuerare i Sverige som vi har just nu. Han kommer upp och ska göra en. Inte för att det är så stora grejer, men han har med sin dotter som vill hälsa på, och då sa jag det om tjejerna. Tycker att okej, okay, kan vi göra en varsin? Kul! Wow. Jag får paket. Ja. Hej. Ser du här Nicky sen bara? Hej, vet du? Holly. Wow, cool. Jag har gått på kakor. Åh, finns det kakor? Var? Everywhere. Ah. Får man ta? Det får man säkert. Alltså vi tar allt som finns och äter. Detta är då en kamel utan huvud. Ska du ha en? Eller? Jag vet inte. De här är så goda. Jag ska ta en av fler. Får vi krama dig? Mm. Jag får först. Gud vad den är fin! Gud vad matt var jag! Det var en massa fina glitter och öron och allting ju. Jag vill också ha en kram. Wow, vad coola öron du har! De kan lysa. Kan du öronna? Wow. Vad har inte jag sådana då? Jag vet inte. Ska vi byta? Nej. Nej. Åh. Ja, vad mysigt det ska vara idag. Inte idag. Men jag har en kransigt. Wow, vad fina stickus du har. Har du fått hjälp eller har du sånt? Jag har satt dem. Har du gjort det? Wow. Ja, det är samma färg. Oh. Yay. Jag har öron båda två. Ja. Ska vi se om det finns en katt här? Där var ju katten. Vilken mun. Nu ska jag kolla vad jag ska göra. Är det röra idag? Kanske den. Mm. Wow. Jag vet inte om jag tittar så kanske jag kommer. Film på film. Men frågan är ju då
Okej, och du har inga tatueringar sen tidigare? Nej. Har du ätit och sovit ordentligt? Ja. Ska du ha på samma arm? Ja. Och där satt den. Är det färdigt nu? Aha, katten. Får se. 1, 2, 3. Okej, vad blir det ont? Är det ont eller? Nej, det tror jag faktiskt inte. Är det som en nyper? Ja, ah, det bränner lite. Ja, det bränner jag. Sorry, jag ska ta taget. Alltså, jag vill verkligen kolla. Det känns bra, det gjorde faktiskt inte så ont. Som jag trodde. Det är så här nypte lite och brändes lite. Men han sa faktiskt att den skulle jag ondare än den. Men jag tyckte den kändes mest. Men nu är det gjort. Och jag är jättenöjd. Det känns superbra. Nu ska vi gå och köpa lite mat. Och Molly ska alldeles strax börja tatuera sig. Så vi tänkte vi handla till henne också. Gud vad snällt. Så vad blir det? Det blir lite sushi. Thai. Pizza kanske, vi får se vad vi tar. You got a Ah, vi är så nöjda, kul. Vi är så glada. Vi hoppas att vi får komma tillbaka. Ja, tack för inbjudan. Tack så jättemycket. Får vi komma tillbaka? Yay! Jag var så glad att vara här. Tack. Ja, tack snälla verkligen. Tack så mycket. Tack. Då åker vi hem. Nu är vi på väg hem. Oh, det är en lång dag. Ja, ja. Men så kul. Jättekul. Och Polly har ju gjort från att inte haft någon tatuering till att ha 3 stycken. Ja. Du gjorde 4 va? Mm. 4 tatueringar. Gissa hur många jag gjorde då? 0. Yes! Kanske klipper in lite bilder på dem. Ja men det kan jag göra något sånt så att ni får se vad vi gjorde på något. Absolut. In med bilderna. Hejdå. Så nu ska vi hem. Tack för att ni följde med oss. Vi ses nästa gång. You gotta